Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen. Och liten reminder bara så här att det finns en omröstning på Eurogamer.se. Länk finns i beskrivningen om årets YouTuber. Så tycker ni att jag gör roliga saker eller bara gillar mina videos, så får ni gärna lägga en liten röst på mig där. Och det är då som årets YouTuber. Det jag tänkte på är att det ni behöver är då ett Google-konto, eller alltså då YouTube-konto. Så att kan ni kommentera på mina videos, ja då kan ni även rösta där. Så det är ett litet formulär där man kan rösta på mig om man vill. Så det tycker jag ni ska göra. Röstningen avslutas då 26 januari om jag inte minns helt fel. Och det är den 25 idag när jag spelar in det här. Så det är sista chansen. Oj, ditt huvud ramlade av. Så att det var egentligen bara det. Sen klockan 3, 15.00 den 25 januari, då kommer en collab med mig och The Bentish, som är en svensk YouTuber-tjej som spelar Paint the Town Red. Alltså det här spelet. Så vill ni... Oj, vad du såg ut. Så vill ni... Okej. Så vill ni se hon testade, ja då kollar ni in Dualdi Gaming Extra, alltså klockan 15.00. Så att tack så mycket för att ni tog er tid att titta på det här klippet. Så ska vi bara ta och du var ju dröja handtöd. Färdig. Tack så mycket för att ni har tittat. Ses i nästa avsnitt. Hej hej. Du är jättekissnödig. Gud vad jobbigt för dig. Vi ställer det där innan det går till skolan. Det känns som det mest logiska gäller det. För att akta inte få det på bussen. Varför har barnen semester?